Tänk att kunna använda sin mobiltelefon och inte se bara vart, utan också varför, förstå, göra analyser direkt, få interaktion, sökningar och liknande och använda kartan som gränssnitt. Du kan gå ut med din mobiltelefon, filma av läget och se verkligen vart gränsen i skogen går. GIS är en förkortning som betyder geografiska informationssystem. Men det kallas också för geospatiala informationssystem. Till exempel ett system där jag befinner mig här. Så. Och sen skulle jag vilja gå och äta. Och det finns olika restauranger. Och jag hittar dem på en karta på min smartphone. Så det finns en massa restauranger som jag kan gå till. Som jag kan se. Och de har ett inbördes läge relativt varandra. Vilket betyder att jag kan räkna ut hur lång tid kommer att gå, etc. Till det här kan du naturligtvis vara knutet kundrecensioner och såna här saker. Men för att lägga ut de här på en karta så behövs det för var och en av dem latitud och longitud. Så alla de här punkterna, x, y, z i det här fallet, alla de har x och y-koordinater för att man ska kunna hitta dem. Och det är systemet som klarar av då att läsa in de här koordinaterna, spara dem och lägga ut dem på en karta. Det är ett GIS-system. Som privatperson så tror jag du kommer i mest kontakt med GIS genom GPSen du använder i bilen eller söka kartor på hitta.se eller Eniro. Egentligen kan man säga, om man tänker sig en karta som jag tänkte, det är en tryckt karta, men den består ju av flera olika lager av information. Och det är just det handlar om när vi är inne i datorsystemen, att vi delar upp all information i olika lager. Alltså cykelbana kan vara ett lager, brandposter ett lager, gata kan vara ett lager, parker kan vara ett. Det är en av de mest naturliga sätten att visualisera data. Vi har så här, ett diagram är ett sånt väldigt naturligt sätt. En lista är ett väldigt naturligt sätt att se. Och kraftfullt sätt att visualisera någonting. En kalender är ett väldigt bra sätt att visualisera någonting. Och en karta är där uppe med de här andra tre. Som är ett av de mest kraftfulla sätten att visualisera någonting. Så det kommer att ske en och vi ser det redan nu. Ett tryck på att få in GIS i sådana andra IT-system. Så som kundstöd, säljstödsystem, ärendehanteringssystem etc. Stadsbussarna använder sig av GIS när de planerar sina rutter, hur lång tid det tar och varje stopp de ska göra. Jag vet inte om du har tänkt på det att när man tar kort så får ju alla en liten georeferering, alltså var är kortet taget? Och så kan man se, istället för att titta på sina fotoalbum, så ser man vart har jag tagit mina bilder. Och då kan vi också söka på var har någon annan tagit sina bilder. Så det är den här förmågan att matcha upp olika informationer och nyttja GIS:et för att dissekera informationen. Ja, GIS är väl någonting som man tror att det har någonting med kartor att göra. Men, och det är ju delvis rätt. Oftast är det ju någonting mer också att man har geografisk information och bearbetar det på något bra sätt. Så all mark i Sverige är uppdelad i fastigheter och alla fastigheter ägs av någon. Vi har koll på alla ägare av de här fastigheterna. I samband med lampedi-förrättning så förändrar vi fastighetsindelningen. Och för att göra det så använder vi GIS-verktyg. Den mest använda applikationen på en Android-telefon är karta. Den näst mest använda applikationen eller tjänsten i Googles eget nätverk är karta. Utöver smartphones och andra mobila enheter så finns det också en utveckling som kallas Internet of Things. Och det är alla små saker som små sensorer, små kameror och små givare av olika typ som både har position i många fall men framförallt är uppkopplade mot internet och kan beskriva ett tillstånd, kanske en temperatur, kanske en vindriktning, kanske att det finns en viss typ av gas där eller ett buller eller någonting sånt där. I framtiden kommer varje pryl ha en egen IP-adress. Idag är det datorer, mobiltelefoner, surfplattor som har en IP-adress, men framåt så har kylskåpet en IP-adress. Du har din penna skulle kunna ha en IP-adress. Och när allting
finns registrerat i en stor uppkopplad databas. Det är då du kan göra verkligt intressanta tjänster. Geografiska informationssystem kan enklast förklaras med att om man ser vart så förstår man varför. Det handlar alltså om att på en karta koppla information som är relevant för läget och att kunna göra analyser. Alltså förstå. Det är vad GIS i korta ord är egentligen. Ja, jag ska våga nästan säga det nästan aldrig, eller det är nog aldrig så att jag inte träffar någon som inte har nytta av GIS i sin verksamhet. Oaktat vad det handlar om att rädda liv, personlig säkerhet, nationell säkerhet, förbättra miljön, minska miljöpåverkan, öka effektiviteten eller öka intäkterna, förbättra samverkan. De här områdena pratar ju om otroliga nyttor, så att definitivt någonting att satsa på i framtiden.